for ducks. Ivalojoki. Thank you.
strax 11. 43 och 20. 15 kilometer. Snart är vi i Repojoki. Det är egentligen bara span efter en bra tältplats. Det är inget självändamål att köra något hemskt mycket längre. Men det kanske blir 5-6 kilometer till. Och det är ju en ganska mycket bättre första dagsetappen än vad som var tänkt. Då tänkte jag stanna på 5 kilometer ungefär, men det kändes lite tidigt. Och det kanske kostar en sovmorgon imorgon. Nu kommer det lite regn efter åskan. Repojoki. Ja, då har vi lite mys, tältmys här i åskvädret. Det är åskar satan här. Och det mesta här är ju blött här förutom det som var torrpackat. Det blir spännande det här. Morgon efter en väldigt regnig, åskig natt. Det har varit lite blött i tältet, men ändå helt ok. Allt vitalt är hyfsat torrt. Dag två. Thank you.
Möllerenkoski. Ivalojoki, den är lite lätt uppvärmning. Nästa här bakom kröken som är Stormakönges, som då är en av de svårare på den här resan. Och man ska hålla till höger om någon skifferhäll och undvika någon grop med undervattenstenar. Det var lite otydligt var den är den där. Men vi håller oss åt höger. Nu ska det nog gå bra. Då har vi Stormakönges. Det ser väl inte så farligt ut från den här hållet, måste jag säga. Här är det möjligen någon kant där. Vi kör där det mest vatten. Och så får vi här på. Och så rätar vi upp. Och så där. Och så. Och så. Man måste ju säga att den här packraften är ju jäkligt förlåtande för amatörer. Jämfört med en kanadensare. Thank you.
Hej! Åh, hej! Jag måste säga att det är jäkligt fint här. Och jag uppskattar väldigt mycket att fått den här tiden för att åka hit och göra det här. Sen är det så när man har en planerad sluttid att det ligger där och driver på lite grann. Att man börjar jaga kilometrar. Lite. Men samtidigt så räcker det bara att släppa allting och glida ner och absorbera i några sekunder för att fyllas utav där naturens lugn. Och så får jag åka gratis här då i ja, en och en halv meter i sekunden. Det har inte varit så hela dagen. På förmiddagen så var det på den stora selen innan Kottora. Där var det motvind och där gick det för tungt. Slutade man paddla och åkte man bakåt. Annars har du räntat på rätt bra. Igår hade jag först tänkt att stanna i Ivalon Matti. Men fortsatte, körde 2 mil. Halvvägs till Kottora. Det gick ju rätt mycket åska. Det regnade tokmycket. Åskan kom närmare och närmare. Och när det var ner på enstaka sekund till blixtarna, då gick jag i land och drog upp tältet. Och det var skyfall. Och det var mäckigt att inte få med sig hela skyfallet in i tältet. Och sen ut där och göra, det var enkelt att ta en dusch sen. Då var jag klar sig naken och gå ut och göra sin kvällstoalett. Och sen då försöka inte flöta ner hela tältet. Och sen gjorde jag en helt fantastisk grej när jag då skulle ut där på kvällen. Jag var noga med att dra igen tältöppningen efter mig. Men vad jag inte såg det var att jag fick ju med mig bägge dragkedjelåsen, så att det, samtidigt som jag stängde neråt så öppnade jag ju uppifrån och ner. Men när jag kom tillbaks där efter 5 minuter så hade jag i alla fall del av det där skyfallet letat sig in i tältet. Men som tack som bra var så lutade det ju ändå så att det hamnade bara ner i ett hörn vattnet. Och natten gick ändå rätt bra. Det var jäkla bullrigt att sova där faktiskt. Men till slut så gav det sig. Med åskan. Ja, nu kommer vi strax till en lång forssträcka. Oklart hur svår den är. Jag hoppas att den bara ger bra fart.
Får vi se. Ja. Man sitter ju ganska lågt så det är svårt att få någon bra överblick. Så lite blir det på känsla. Och helt orekat. Ja. De här när man ser slutet så vet den research att det inte ska vara så farligt. De är ju bara att köra. Men det kan ju bli flaskigt ändå. Och nu är det möjligt att burpa om man kommer snett på fel ställe. Men hittills har de ju varit faktiskt väldigt trevliga de här små korsarna. Det är inte bara gett mera fart. Ja, och så lite vatten in i båten då. Vad sämre igår kväll innan regnet där. Det var ju så långt upp då i Ivalojoki. Då var det nästan lite väl lite vatten. Då får vi se. Där är någon vals där framme som vi ska försöka undvika den där på höger sida. Vad säger du? Det går lite. Det är ju inga karor med torr direkt, men när det blir nog så mycket vatten i så måste jag gå i land och tömma ur. Här får man tempo. Det börjar bli ganska många kilometer i armarna så jag känner att det inte är jättemycket kräm. Så det blir lite där man siktar från början. Där är det lite svårt att leverera inte han. Ja, det var mest ett gäng hyfsat trevliga småforsar. De här kanotisterna verkar få ösa en del. Där blir det mössa på. Solen var hård på öronen. Det är ju fint och stillsamt och trevligt. Men man får ju jobba desto mer. Ivalon Kultala silta.
kört 56 typ 37 kilometer har vi kört idag. Och det är väl kanske, ja, kan det vara max 10 kvar i kroppen. Kultala. Terve. Terve.
rita. Här är det ju stället jag har väntat på. Så där ja, har vi lyckats ta oss in i tältet och dräpa myggen som har smittat in. Det var ett riktigt myggställe. Så att det blir ingen pilsner ikväll, för då måste man säkert gå ut och kissa. Och det tänker inte jag göra. Så var det. Dag 3. Startar på 70 kilometern. Och kommer sannolikt att avsluta vid Tolonen efter knappt 90 kilometer. Sista 2 milen där är ju bara ringlande sel med andrande sel in genom Ivalos förorter. Och de är väl inte så upphetsande. För jag tror att det blir ganska lagom. Det är väldigt fint landskap. Men det var ju hyfsat mycket här också. Förutom här nere vid älven. Sista startuppslaget typ. Har vi kört totalt cirka 77 kilometer. Det är ganska mycket sel kvar. Nu kommer det en liten fjuttfors. Sen är det 4 kilometer sel. Och sen kommer en rejäl fors. Enligt guiden i alla fall. Bara ett par timmar kvar här nu. Dags att börja säga hej då till älven. Det är så behagligt här när det flyter på i fin fart utan att man behöver göra någonting. Men nu så var det ju ett 1000 paddeltagsryck. Det var Toloskoski. Det var nog den sista. Ja, då är resan slut. 9 mil blev det på Ivalojoki. Mestadels väldigt trevligt. Fina forsar, precis lagom. En del sel som var lite långtråkiga sådär. Men många av dem hade ändå rätt bra fart i vattnet så det gick att glida med. Kan klart rekommenderas. Framförallt mellan Kuttura och Tolonen. Här i en bit förbi Tolonen i båtplatsen så tar jag nu upp båten. Och sen är resan slut.